Vi har någon på telefon. Hallå? Tjena. Tjena, vem är du? Jag känner inte igen min röst. Rami! Ja. Rami, hej! Det är min storebror. Vad duktig du är. Hej, Rami. Gråter du nu? Hej! Ofta ni ringer Rami. Hej, Rami. Tjena. Vad gör du uppe nu, din jävel? Jag sitter och kollar på dig, fan. Ser jag ut som ett... Rami, hej! Hej. Jag hatar dig, men ryck Fredrik. upp dig för fan. Nej, vad gullig. Hur går det? Det går bra, jag är trött och jag är hungrig. Jag saknar mammas mat. Ja, mamma, alla hälsar fan. Jag saknar mamma. Hur mår mamma? Ja, Mår mamma bra? Ja, alla mår bra och alla hälsar. Rami, hej Rami. Hur mår mamma? Sluta gråta. Du skämmer ut dig. Nej, jag saknar er. Har du önskat en låt? Men ofta Lady Gaga. Ja, men det är klart jag måste önska det. Kunde du inte önskat en låt som jag ville ha? Men vilken vill du ha då? Men ja, nu är det för sent. Du sa ju Nej, förut. men jag vill ha Lady Gaga. För du måste kämpa. Du har kämpat för din dröm, syrran. Vi är jävligt stolta över dig. Vad gullig, Rami. Hur mår Mohammed bra? Mohammed är min lillebror. Alla mår bra. Mohammed ville prata med dig asmycket. Han ville skänka hela sitt barnbidrag. Lilla lullan. Ja, han ligger och sover nu. Vem är vaken? Ingen. Med. Är inte pappa diktatorn uppe och styr? Tiden har ändrats, va? Nej, fan. Vad fint. Ja. Tack kämpa på, syrran. Tack. Du är skitduktig, fan. Tack, jag älskar er jättemycket. Ja, vi älskar dig med. Här kommer ofta du med Lady Gaga. Kan du inte önska en men jag bra? var tvungen för dissen du gav mig. Nej, jag gav ingen idag. diss. Jo, det var det. Hej, tack för att du ringde. Ja, det var så Jag lite. älskar dig jättemycket, kämpa tack. på. Låt tjejer gå i skolan. Ja, din jävel.